Hej god vänner! Nu tänkte jag avsluta min lilla serie med nya GB-glassar genom att köra de tre sista glassarna. Och det är dessa tre. Det är tre nya Cornetto-strutar som finns. Chokladglass och kolasås. Och chokladbitar i mitten börjar vi med. Så ser den ut. Det är tydligen nötter på också. För er som behöver veta det. Jag ska bara försöka äta lite så här. Så ska jag avge en rapport snart. Ja, nu har jag ätit så här mycket på den här. Man måste säga att det här var inte så mycket speciellt att hänga i granen inte. Det är vanlig chokladglass. Så är det pyttelite kolasås som inte smakar värst mycket alls. Det skulle vara några chokladbitar i mitten stod den, men där har jag inte stött på några än. Struten var väldigt mjuk. Jag vet inte om det är något fel på just den här, men den här bara faller isär här. Nej, det var inte så roligt måste jag säga. Den var tråkig. Men inget speciellt överhuvudtaget. Den får en tvåa av mig. Jag går på nästa. Hasselnötsglass och hasselnötssås. Och det ser ut som det är vit choklad på. Nej, det här var ingen gott. Det här smakar som såna här små vita plastpåsar med sån nötkräm. Som man köpte när man var liten. Det smakar som sånt fast i glassform. Och det blir inte bättre av det kan jag säga. Jag tycker om sån nötkrämpåse. Men det här var inte så värst. Nej, den får en etta av mig. Den var inte så god faktiskt. Sista glassen för i år. Den innehåller vaniljglass och hallonsås. Och den här hoppas jag faktiskt lite på. För jag tycker ju om just den kombinationen. Och det verkar vara någon form av hallonkrisp ovanpå. Mycket sås för en gångs skull. Det var inte de andra. Det visar sig även att den här struten, själva struten innehåller kakao. Kakaostrut, eller vad det kallas. Det här hade betydligt bättre strut än den första glassen. Fasig strut. Inte så där mjuk och äcklig som den första var. Så, då har jag ätit den sista. Och det var den här med hallonsmak. Vad ska jag säga om den? Den var jättegod faktiskt. Helt underbart. God tycker jag. Godaste glassen av alla de här som jag har ätit. Och jag vet, jag har ju varit faktiskt rätt snål med högre betyg på glassarna. Jag kanske är lite för kritisk av mig, jag vet inte. Men jag känner att hittills
är ingen glass som har fått betyget 5. Men där blir det ändring på nu. För nu kommer jag ge den här glassen faktiskt en 5. För den var riktigt god. Den kommer jag köpa många gånger i sommar om jag känner mig själv rätt. Det var en god vaniljglass och den här hallonsåsen var väldigt smakrik och delicious, som de säger i staterna. Den rekommenderar jag verkligen. Så ta om ni gillar hallon och vaniljglass. Det kanske låter som en pretty basic combination så att säga. Men den gillar jag faktiskt. Och gillar du hallon och vanilj, så kommer du också gilla den. Tro mig. Skitgod var den. Sådär då. Då var det slut med GB-glassarna för i år. Det kommer säkert nya nästa år som man får sätta tänderna i. Vi får se om Frödings föda finns kvar om ett år. Men det hoppas jag. Ja, nu ska jag väl försöka få tag på andra roliga grejer och prova så länge. Jag har ju faktiskt lite konstiga asiatiska saker kvar från min Stockholmsresa. Som vi ska ta och sätta tänderna i här någon dag. Jag och några kollegor så att säga. Så där har ni något att se fram emot. Annars så ses vi och hörs vi snart igen. Adjö!